Ser ni vilka problem vi har? Vi får inte av pallen ifrån vår jävla truck. Kan ni lugna er? Ingenting hur man gör här. Steg 1. Skaffa truck. Har ni bytt nickname eller? Här är mitt. Jajamän, jag har bytt. Jag har bytt. Mycket att ladda. Ja. Pigs can eat nearly everything. If your vehicle's dirty, use a high pressure washer to clean it. Little. Your cows always produce milk, but you can improve. Pigs can eat nearly everything. Corn, wheat, barley, canola, sunflowers and soybeans, potatoes. Kakanola. Kakanola. Vill du gå och göra kakanola? Nej, kommer bona här. Bra mosfjär. Mr. Tinson Farmer. No farm har vi ju här ju. Sandlådemode. Vi har ingen farm, vi är liksom bara... Nu, ja men då gör jag en farm här. Vad ska den heta? Valfritt namn. Det är din farm. Det är din farm, Rengadon. Farm name. Vad, ja. Har ni något? Den här borde man tänkt ut ju. Ja, och jag visste inte att det skulle... Jag trodde liksom att dränga Dannes... Kan vi inte bara heta Starrap då? Två R. Ja, Starrap. Så ska ni kunna... Starrap. Kostar en halv mil att gå med. Ja, det är bara ett tå. Hur ska vi göra med det gemensamma träden då? Är det det man ska ha? Fan, funkar detta? Fan, vad är det man är om nuken har? Får jag inte gå skiten här ju. Här var Lisa också. Här var Hedda. Chatten får panik nu av alla våra inköp. Ja, men man lever bara en gång. Köp bordet innan du åker från butiken. Har redan lämnat butiken. Jag bara vänder på traktorn. Ska jag vända om då? Ja, men du måste ha med grejerna tillbaka. Där har vi den, där står den ju. Åh, och du kör rätt in i mig. På jägarna, fyra honarna. Det är vi, ja. Kopplar vi på den på framsidan här så vi kan skörda oss. Det har varit genant att köra härifrån utan någonting fram till. Jaha, vi ska ha den också. Den ska på, ja. Nämligen ska han vända till här bara. Vi ser. Kopplar vi på. Ja, där kom den. Kom. Vilka jävla maskiner man har köpt. Åh, oh. Det här. Ja, när du kommer tillbaka, du kommer bli helt till dig. Åh, oh, vad svår att svänga med. Shit, jag kör krockar nästan. Du landar allt här bak ju. Hallå. Är du beredd här? Står du längst med mig? Vänta lite. Kolla här nu. Är du beredd? Kommer han? Ja, du kan ställa han och... Ja. Vänta lite, ska komma han. Vänta lite, ska vi bara komma in här. Det rätas till sen när vi kör så. Ja. Kör du där. Så ja, det är bara att köra. Åh. Oh. Det här var grant du. Ja du, jävlar. Oh. Jag bara ger mig säden alltså. Booner. Ah, kolla. Vi vann spelet direkt. Hallå. Emil, alltså kolla alltså vad vi håller på med. Ja, jag rinner utanför nu. Du kör inte. Tänk på Emil nu. Droppa gärna like alla bönder i chatten. Daniel har fått säd på ryggen. Bara en liten bit in i streamen här. Prenumerera om du inte redan gör det. Vi hoppas att vi ska bli riktiga storbönder någon gång i framtiden här. Om du uppar bredvid så tar jag ut sädesslangen. Ja, musiket så att säga. Här kommer... kom han. Tummar vi han samtidigt som vi kör. Gud, det är tur man har en sån här racingratt. Det är riktigt trixigt att köra kan jag säga. Jo, nu rinner det utanför här. Hallå, man ser bara dollartecknena. Kom lite närmare mig, du go. Sorry. Man ser bara pengarna rinna ut fältet här.
Vänta. Ah, du får köra! Den är så jävla seg den här. Den är riktigt, där är riktigt dåligt ax igen. Ja, kör vi in den. Dåligt ax om ni fattar. Ni som fattar, ni fattar. Jag kör som jag har stulit det här släpet. Ja, ah, vi leasar det. Det har vi köpt. Kan du köra? Kom. Tackar. Kom. Hur går det för dig? Jag ser dig ovanifrån här. Var det för tungt? Ja, jag har tippat. Köp inte silo. Nej, vi köper inte silo. Vi kan kolla på Emil här när han har problem. Vad har du gjort? Den är för tung. Jesus Christ, jag blir helt stressad av allt ni skriver. Kan ni lugna ner er i chatten eller? Kan ni fatta att det är första gången vi spelar? Kan ni ta det lugnt? Jag försöker få av maten från trucken här. Ser ni vilka problem vi har? Vi får inte av pallen ifrån vår jävla truck. Kan ni lugna er? Ingenting hur man gör här. Steg 1. Skaffa truck. Och fortsätt backa. Oj, nej! Men så, bara fortsätt. Nej, men du måste stå i zonen. Så, och så backa nu. Han är kollektiv. Nej, den hänger med alltså. Ja, men de köper det också. Får bra pris. Det tar vi. Fail, bil. Fail. Hör ni hur ni själva låter där hemma? Ja. Starta ett nytt företag precis. Det här är stöttningen man får. Fail. Så jag bara kör på han lite till. Bara kom. Japp. Hopp man. Ja. Kom. Nej, fortsätt köra framåt. Där, släpp han. Men jag vet, det finns ingen släppknapp, så det är nu det blir lite lurigt här. Vem är det som sitter i bilen? Sitter det är du ju. Drängadon. En drängadon. Jaha, kan jag bara liksom hoppa dit där? Ja, yeah. Visst, det är tabulaturknappen. Aha, okej. Okay. Jag hoppar som helst. Sådana jävla gettobunder. Ursäkta mig. Oh, där kom du! Jag måste till gården här. Eww! Eww! Nej! Kör inte så snabbt! Jag trodde inte det var så känsligt i bilen. Det blev... Om jag kör framåt nu, glider de av perfekt då. Du får ta... snyggt! Inte nu, kolla här. Och sen så bromsar jag. Nästan. Oj! Här ser ni en riktig bonde som jobbar. Oj, Emil kör ju sönder. Den här är ju i minsta laget, den här jävla lastan vi har köpt. Det var väl det var du som var på. Jag vet inte vem som köpte den. Man får ju trickshotta när man ska få av grejerna. Jag kommer på Bresland på två hjul över gården med grejerna. Vad ska vi ha då? Är det sån fertilizer spreader? Jag har köpt alldeles för mycket foder, Emils lilla maskin tål inte. Jag blir så svettig, jag måste ta mig i tröjan. Vad fan är det för liden jävel? Vad fan? Combinations. Den där vill jag ha. Ja, ring försäkringsbolaget. Är det så illa? Hjälpte den? Ja. För jävelen, Emil. Där kom han. Snyggt. Nu laggar det. Det är lagging. Eww! Jävlar vad snitt du kom på det. Helvete. Ja. Givetvis. Idioten stod ju en meter av vår tomtgräns när han satte det staketet ju. Var det fel då? Nej. Du snäll och flyttar det staketet. Vi pratade om det medan när du byggde det också. Han är inte hemma. Nej, men jag ser på. Jag vill ut och super igen. Kolla. Det ser helt övergivet ut. Kolla, kommer inte runt här ju. Hur får vi ta den menar du? Med gaffeltrucken, får ni ta den? Ja, men jag har den lastad. I Ögla.
Emil ska bara backa med släp. Han körde över utemöblerna här nu precis. Ett träd där ju. Man ser, man ser. Jaha. Jag skjuter ett av min far. Slät min mor. Nu går det lite bättre. Har du kört med släp innan? Ja, men aldrig i ett träd. Du fixar detta tror jag. Jag gör annat. Jag har annat att göra. Danny, det här. Det här är inte säkert. Det är inte bra. Kolla här när vi kommer nu här. Full press. Jo, blinkar nu. Hänger big bagen. Vi kommer att sladda ut i fältet där. Vilken bromssträcka vi har. Så ja. Det med kör inte i det andra för fan. Men det är Dannys fält. Varför är du ute och kör hans? Vad håller du på med? Oh, ja, vad håller du på med? Hur snabbt går det i lamporna? Jag vet fan. Den här headlights. Jävla... Oh, nej, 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 nej. Du hör man in folk, Theo. Han tände lamporna. Han tände lamporna. Så nu, det var kanon, tack. Nu har vi hört in en kille som... Det var en kille som slog om helljusen till mig. Det var den dyraste timfaktureringen på hela... Kommer och slår igång lamporna till dig. Jo, det finns. Får vi hyra ett sånt? Ja. Hela han. Är det en 26-30 vi kör? Så ja. Vi kör...